Få svenska artister har en så unik och kraftfull röst och har blivit så folkkära som Tommy Nilsson. Mm, han har vunnit Melodifestivalen, tagit emot rockbjörnar och synts i TV4s Stjärnornas stjärna. Och för andra året i rad nu så ger han sig ut på turné med Diggiloo-gänget. Välkommen, Tommy! Tack! Jag ska hälsa honom det. Det här är min astrala kropp som sitter här. Han, den andra ligger och sover. Ja, du höll på att försova lite. Ja, det var nära idag, men ha? Det gick. Vad gjorde du igår då? Nej, ingenting. Jag är bara trött. Vi är lediga några dagar från Diggiloo. Vi har repeterat och spelat. Och det har varit ganska tufft period där nu, men... Du, vi unnar dig en sovmorgon. Jag tänkte på det här klippet du såg nu från Diggiloo. Ja. De här låtarna här, det är ju så här riktiga allsångslåtar. Hur känns det att vara liksom den som har gjort de här låtarna så där folkkära så folk kan texterna? Ja, nej, men det, jag tror man går igenom vad ska jag säga, en period så kan man bli trött på dem förstås. Men nu är det ju 30 år de här låtarna, något sånt där, mellan 20 och 30 år. Och jag är väldigt stolt över de låtarna, det är klart att jag är det. Och det är skönt att ha dem med sig, absolut. Men det är svårt att släppa nytt, även om du gör det. Ja, det är när alla det. Bara vill höra de här. Ja, jag försöker ju att släppa nytt då och då, sådär. Och det är viktigt för mig liksom att kunna gå framåt. Mm. Och ha andra saker att säga också, kanske. Tänker, under den här Diggiloo-turnén så har ni ju valt att hylla en del artister som inte är med oss längre. Ja. Jerry Williams, även Avicii och även Barbro Lill-Babs Svensson, ja. Som var din svärmor. Du sa tidigare till mig att hon var din svärmor ända till sin sista dag egentligen. Absolut. Ni hade väl en bra relation? Ja, nej, men hon hörde alltid av sig när det var någonting, eller hade man varit på tv framförallt eller gjort någonting på scenen, så hörde hon ju alltid av sig, och hon var ju en sån här person som ville liksom lyfta andra och andra artister framförallt, så att hon hörde alltid av sig när det var någonting och var snäll och peppande sådär. Mm. Absolut. Hur är det för dig då att hylla Barbro på Diggiloo-scenen? Det är klart att det är speciellt att vi skulle göra det. Det är inte så himla konstigt om man säger så. Hon var ju faktiskt kanske vår allra största någonsin. Sådär. Eller folkkäraste och populäraste artist. Det var ju inte så himla konstigt. Och eftersom jag hade en nära relation till henne under en lång tid så fick jag då äran att sjunga en speciell låt om henne. Och, ska vi ta och lyssna på den? Vi kan höra på ett avsnitt på den. Mm. Hon kunde vara vacker eller vik, så röd av rådnad eller blick. Ja, min belöning är de minnen jag har kvar. Hon var mjuk och varm som sommarkind, som ett höstregn, som en vind och andra tusentals små ting som kommer ur hjärtat när hon log. Mm. Fantastiskt fint, Tommy. Vad går genom huvudet när du sitter och sjunger nu? Nej, men det är klart att det finns en saknad efter Barbro, det gör det ju... Det som mest går genom huvudet där, det är att jag vill så oerhört inte tappa texten. För att det betyder så mycket naturligtvis. Inte bara för mig utan för publiken också. Och det är ett väldigt ett fint ögonblick i showen. Och man märker efteråt att hur jag än sjunger den där sången så blir det ju stående ovationer. Och vi spelar upp lite med bilder på Barbro och sådär. Man märker att alla har en eller har haft en relation till Barbro eller minnen till Barbro, och det blir väldigt starkt, det blir det. Och det är klart det känns. Det gör det.
Visst är det häftigt när man ser det. Ni som ändå var väldigt nära henne, familjen, dina barns mormor och så. Ja. Men alla, om man tittar på sociala medieflöden och så, har ju ett minne. Och alla är så oerhört positiva. Ja, och när jag är ute och spelar också, eller i hela min karriär nästan, så är jag alltid någon som kommer fram och ska hälsa till Barbro. Och jag har haft något speciellt minne. Och alla... alltså Barbro var ju sån också att hon kommer ju ihåg alla de här sakerna faktiskt mer än vad man tror. Så att hon har en speciell plats, det har hon verkligen i folksjälen. Tommy, du jobbar hårt. Nu är det Diggiloo för hela slanten och så går du nästan på julturnén direkt efter. Det blir ett kort ledighet däremellan. Man sitter och liksom småfunderar vad man ska sjunga för jullåtar mitt i sommaren. På riktigt? Ja, lite grann är det så faktiskt. Och det känns jättekonstigt. Nu fokuserar vi ju på Diggiloo och sådär. Och vi har ett fantastiskt gäng med oss och har väldigt roligt när vi spelar. Va? Men det går vidare fort sen. Vi gör det. Mm. Vilka fler artister är det? Vi såg Jessica Andersson. Ja, Jessica var med. Det var ett inslag från förra året faktiskt. Med Jessica, hon är inte med i år. Inte med i år. Vilka är med i år då? Med Charlotte, ju med Perrelli. Och David Lindgren som har tagit en allt större roll. Och som, lite som programledare, men som konferencier mycket också. Och vi har Mariette och vi har Ida Redig. Och så har vi en ny kamrat till mig som heter Ola Salo. Fantastisk sångare som jag har gillat under många år. Så det är kul att få jobba med honom. Och vi har ståuppkomik, det är Marika. Och vi har, jag glömmer ju någon. Christer till exempel. Björkman som är med faktiskt som artist. Melodifestivalgeneralen, med hårda fingrar sägs det. Ja. Men som faktiskt har ett antal hits bakom sig också. Ja. Och vi gör en liten grej om Melodifestivalen, hur det går till när Christer har valt låtar. Det är Diggiloo ett nötskal, ni fångar upp allt som är fullt, på tapeten. Men Tommy, stort lycka till nu då. Och jobba inte för hårt, helt enkelt. Nej, det gör jag aldrig. Det är bra det. Ja, och varmt välkommen tillbaka. Tack för idag, Anders. Tack för idag, Jenny. Vad bra du har varit. Känns tryggt. Alltid så tryggt att ha Jenny vid sin sida faktiskt. Och ni som har tittat, tack för att ni har tittat. Ha en fantastisk fortsatt tisdag idag, va? Ja. Tisdag. Hej då!